Jan Stambäcks motto det är ingen kommer ihåg en kemis. Det kan ni ha med. Ställer man upp på startlinjen här alltså, nummer 92, Anton Christensen. Nummer 79, Andreas Jankowiak. Nummer 233, Micke Nelson. Och nummer 25, John Granvik. Alldeles strax ska vi starta den tredje kvalomgången.
Det kommer inte att avgöras.
riktigt. Man ser att det här sista hindret. En fruktansvärt hal stålskiva man ska över. Samtidigt passerar han också den här starten i år och har en rent ledning. Och så kommer vi att få en